Du tittar på Riks. Vi går igenom de viktigaste nyhetshändelserna just nu. SVT uppmanar svenska folket att sluta dammsuga och Migrationsverket skriver upp sina prognoser inför 2021. Allt fler väntas söka asyl och SUM, Sveriges unga muslimer, betalar inte tillbaka deras inkassokrav. Med mig i studion för att kommentera har jag som vanligt Emmy och Rebecka. Men vi börjar med att SVT nu uppmanar svenska folket att sluta dammsuga. Ja, men precis. Vi såg ju att SVT helgen faktiskt uppmanar svenska befolkningen att inte dammsuga. Det här handlar om att det är elbrist i landet och de tycker man ska helt enkelt avvakta innan man dammsugar igen. Och det här är ju förstås lite ironiskt med tanke på att det handlar just om avvecklingen av kärnkraften som elbristen faktiskt beror på. Men det nämner de förstås inte. Rebecka, har du dammsugit hela helgen? Nej, det har jag faktiskt inte. För en gångs skull har någon avrådit mig från att dammsuga, vilket gjort att jag utan skuldkänslor har kunnat känna att det är skönt att slippa dammsuga. Men jag känner att Sverige har verkligen blivit en parodi på oss själva här nu. Vi beter oss som ett u-land. Samtidigt som vi har ett parti i regeringen, Miljöpartiet, som säger ja, men bara om några år, då ska alla köra elbilar. Men så fort det blir lite minusgrader i landet, ja, men då bör vi inte dammsuga och då bör vi inte värma maten och så vidare och så vidare. Det är en total parodi. Mm. Precis, och Johan Zachrisson som är SVTs ekonomi- och klimatreporter menar på att ja, men visst är det jobbigt att dammråttor nu samlas, men det är klimatet vi måste tänka på och så vidare. Men samtidigt så är liksom, vi importerar ju smutsig kolkraft nu istället. Det nämner han ingenting om, och att vi måste att vi har startat igång oljekraftverket också dessutom för att fixa det här med elbristen. Så att, ja, precis, vi har ju startat upp oljekraftverket i Karlshamn där. Mm. Men vad säger ni om SVTs omskrivning? För först rapporterade man att man bör nu eller sluta dammsuga. Men sen så skrev man någonting om att det vore smart att sluta dammsuga. Så man gick mot en mindre auktoritära ungefär rapportering. Ungefär 8 miljarder årligen till public service. Och de uppmanar oss att sluta dammsuga. Jättebra. Mm. Jag tycker att SVT borde uppmana regeringen att inte avveckla kärnkraften. Inte uppmana svenska befolkningen att inte dammsuga. Vi går vidare då till att allt fler söker asyl. Migrationsverket skrev nu upp prognoserna inför 2021. Men hur ser det ut? Precis, det är flera olika smaskiga siffror som Migrationsverket har nu gått ut i prognosen med. Man kan titta på att vi höjer antalet asylsökande till 16 000 istället för 13 000 som det var förra året. Men antalet ansökningar om svensk medborgarskap fortsätter vara rekordhöga. Förra året slog vi rekord med antalet på 87 000 ansökningar till svensk medborgarskap. Detta årets prognos ser ut att vara ungefär 73. Men regeringen och Migrationsverket fortsätter ju att klumpa ihop lite olika grupper. Man tittar ju på 45 000 anknytningsärenden, alltså anhöriginvandring och så vidare och så vidare. Vi tittar på förlängningsansökningar när det kommer till asyl, alltså att man vill förlänga sin asyl. Det ligger också på 34 000 personer. Alltså det är massa grupper och det är fortfarande jättehögt. Alltså massor med människor. Mm. Samtidigt var det 5 000 kvotflyktingar också som ska räknas in där. Då. Men precis. Vad säger vi? Nej, men det är väl inte så konstigt att det kanske kommer lite fler asylansökningar nu nästa år, eftersom det här året har ju förstås, eller år 2020 har ju varit, det varit pandemi och mycket restriktioner och liknande för resor och så. Men det som är hyckleriet här är ju framförallt att regeringen menar på att de vill minska invandringen till Sverige, men samtidigt så ser vi fortfarande att det är fortfarande rekordhöga nivåer. Det är total liberalisering varje gång de får chansen. Det är bara en tuff retorik som egentligen är tufft hyckleri, om jag får säga det. Det handlar inte om... Och en annan sak som är så himla konstigt är att Emmy, du går in på pandemi. Men det är klart att vi får fler asylsökande till Sverige när man behöver inte visa upp negativt covid-19-test vid inresor. Sen så blir asylsökande också en prioriterad grupp när det kommer till vaccin. Det är klart de vill komma till Sverige. Jag hade också velat gå någonstans där jag blir prioriterad. Herregud. Mm. Vi skapar incitament och pullfaktorer för att fler ska komma hit, helt klart. Men vi går vidare då till att SUM, alltså Sveriges unga muslimer, nu har avregistrerat sig hos Skatteverket och de har ju fått ett inkassokrav.
och det här vill de inte betala tillbaka nu. Precis, det var 1,4 miljoner som de skulle betala tillbaka. Så de väljer att liksom avveckla organisationen istället för att fly undan det här ansvaret helt enkelt. Ja, det är ju bra idé. Vi ser ju att 22 miljoner har de fått av svenska skattebetalare, så att det var ju åt skogen. Men är inte det en jättebra idé? Men du bryter mot demokratin ni har antisemitiska talare och så vidare och så vidare. Vi driver en islamistisk extremism i vår organisation, men alltså, nu måste vi betala tillbaka pengar. Vi avvecklar den. Jättebra idé. Det är verkligen, verkligen en jättebra idé. Mm, mm. Och det är mycket pengar de ska betala tillbaka. Men om vi ser till historien här då. 2016 så avslog ju man SUMs ansökan då för att få statsbidrag. Och det här överklagade de då 2017, året efter. Och 2019 så såg kammarrätten att de brutit dem mot demokratins idéer helt enkelt. Så, nu ska de alltså vara återbetalningsskyldiga. Men då... Nej, men vi ser ju också att jag tycker det är förstås bra att de inte finns till längre, den här organisationen. Men samtidigt så ser vi att det fortfarande är mångmiljonbelopp som ges ut till andra islamistiska organisationer. Rashid Musa, som var ordförande för den här organisationen, han verkar nu snarare vara aktiv i SUM. Alltså Stockholms unga muslimer. Det är samma förkortning där, men nu engagemanget finns helt, fortfarande. Helt ärliga, och detta är 22 miljoner av skattebetalarnas pengar som har gått till en islamistisk extremism, alltså, och vi ser detta i flera delar av landet. Bara för någon vecka sedan rapporterade vi här på Riks om en förskola, Snödroppen, där Säpo hade berättat att det var personer som var ett hot mot rikets säkerhet som var engagerade på denna, alltså förskolan. Detta är islamistisk extremism som bedrivs runt om i landet och får alltså statligt finansierade, alltså bidrag, det är skattebetalarna pengar, 22 miljoner kronor som går till islamistisk extremism. Är det helt okej? Okay? Regeringen gör ingenting åt det heller. Mm. De har sagt gång på gång att de ska göra någonting åt det, men allting skjuts upp hela tiden, och man ser att det finns inget incitament för dem att faktiskt göra någonting åt det här. Och det här ska Sofie Lövenmark och Doku ha rapporterat och skrivit om. Alltså. Men det återstår att se vart hur de här pengarna nu, om de kommer betalas tillbaka, och var Rashid Musas engagemang fortsätter. För det ser ju ut som att han har gått, eller är aktiv i en annan organisation nu, Stockholms unga muslimer. Ja. Men tack så jättemycket, Emma och Rebecca, för att ni kommenterade, och tack för att ni tittade på Riks.